Nya tanken att vi ska läsa in ett godtyckligt antal tal och vi ska lagra dem i en lista. Vi avslutar vår inmatning med end of file. Och när vi har matat in så många tal vi vill så ska vi loopa igenom listan och skriva ut alla tal. Men vi ska inte skriva ut dubbletter. Så vi loopar igenom listan och varje gång vi hittar ett nytt tal som vi inte skrivit ut tidigare så skriver vi ut det. Och vad behöver vi då göra? Jo, vi behöver först skapa oss en variabel, en arraylist tänker jag att vi ska använda här. Och det kan vi väl börja med. Och vi behöver också skapa oss en scanner så att vi kan läsa in från användaren. Och sen så skriver vi till användaren. Vi vill att de ska ange tal och nu ska vi fortsätta läsa in tal och lägga till dem i den här listan som vi har skapat här uppe så länge som vi inte anger end of file. Och det skulle kunna se ut så här. Vi fortsätter så länge som det finns fler tal att läsa in och därefter så inne i loopen vad vi gör är att vi läser in ett tal. Och sen så lägger vi till det i vår lista numbers. Och nu när vi har dem i vår lista, då är det dags att börja skriva ut dem. Eller vi ska loopa igenom listan och sen ska vi skriva ut alla tal en gång. Så vi skriver inte ut dubbletter. Och jag tänker mig att vi gör det med en vanlig for loop. Och jag tänker mig att vi loopar igenom från 0 till så många som det finns i vår lista. Så vi använder size för att få reda på hur många tal vi har i vår lista. Så loopar vi igenom dem alla. Och vad ska vi göra här inne i loopen? Jag tänker mig att vi hämtar ut talet på index i. Sparar det i number. Och för att veta om vi har skrivit ut det här talet innan eller inte. Det vill säga om vi ska skriva ut det nu så tänker jag mig att vi kollar vad första index där detta talet finns är i listan. Och om det är samma som det i vi är på, ja, men då har vi inte skrivit ut det innan. Så då kan vi skriva ut det. Det skulle se ut så här i kod. Och vi kan väl testa och se om vi fick till det korrekt här. Vi matar in några tal. 1, 2, 3, 4, 4, 4, 5, 6, 6. Och då ser vi att vi får utskriften 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi skriver bara ut varje tal en gång. Det vill säga att vi hoppar över dubbletterna.